Var det jag som sköt? Ja. Ni försöker bygga. Byggmästaren här. Byggmästaren. Kolla, ja men så ja. Nu. Och så bara, va? Vad är alla? Vad är det här för skoj? Nej. Inte så. Nej men. Oh my god. Det är inte ens någon kvar i fortet. Nej, jag lägger ner. Nu kan jag inte ens ta ifrån. Kolla. Byggmästaren.